tillbaka. Rätt, Karo! Kolla vart du ska. Oj, sorry! Stolt. Trampa ner. Rätt, Karo! Rätt, Karo! Håll igång! Håll igång! Under skänkel! Håll igång! Stolt. Rätt! Håll igång! Rätt, Karo! Bra. Kolla vägen. Fjärrgalopp. Fortsätt. Vänster. Rätt. Fortsätt. Oj, oj. Rätt. Håll kvar där. Rätt, Karo. Precis där. Va? Ja. Och tappa inte stödet i tyglarna. Och underskänkel. Rätt. Ja, hon är fin. Och du får inte glömma bort benen. Där. Nu har du ställt henne. Det är det där du vill komma åt. Fortsätt. Så, där.